Gustav Postle är det där bra. Spelar över till Pettersson. Och det är boll! Det är 1-0 för Modo. Grundström fanns för den bortre stolpen. Men var det möjligtvis Pettersson som vev sist på pucken innan den gick över linjen? Eller var det möjligtvis Grundström? Men Modo får en tidig utdelning här. Och så viktigt för deras del. 3.41 in på den första perioden. Precis när Färjestad blir fulltaligt så får gästerna utdelning. Bra aktion här i första läget utav Postler. Över till Pettersson. Och Granström frams med där.